Mottagaren sätts igång genom att hålla ner knappen på ovansidan av den tills den tänder i displayen. Mikrofonerna finns på undersidan. Håller man in knappen där och då ska det vara tills de lyser med fast sken på det här sättet i blått. Den ena innebär att det finns batteri. Den andra innebär att den är kopplad till själva mottagaren. Och när vi pratar så kan man också se att mottagaren får signal på det här sättet. Nu har jag kopplat in mottagaren till min jobbmobil, en Android. Och det första jag behöver göra när jag ska köra en intervju, det är att jag går in och försöker hitta stör ej-läget. Jag swipar uppifrån 2 gånger och sen hittar jag stör ej här. För jag vill ju inte ha några aviseringar eller inkommande samtal under tiden som jag spelar in. Det där är ju lätt att glömma och stänga av sen, men du får göra en notis till dig själv. Det andra jag behöver är ju en röstinspelare. Och just på den här Samsung-mobilen så vet jag att det finns i en mapp som heter Samsung. Och där ligger appen röstinspelning. Sen är det bara att trycka här på den röda inspelningsknappen. Jag har redan gjort detta innan och första gången jag gjorde så behövde jag tillåta användning av mikrofon och så vidare. Så att det kan komma upp sådana meddelanden som du ska tillåta då. Men jag klickar på inspelning och då är det igång. Det står här till och med att den spelar in med extern mikrofon. Så det är ju denna här. När intervjun är klar och jag har stoppat inspelningen, då kan jag också sätta ett namn för det. Och jag kan direkt lyssna på det. Men nu behöver jag ju få fatt i den här inspelningen. Och enklast är att jag delar det på OneDrive. Jag klickar på dela och väljer OneDrive. Detta har jag också gjort innan, vilket innebär att du kommer att behöva tillåta det här. Du kommer behöva ändra inställningar i OneDrive-appen för att den ska tillåtas interagera med telefonen, ifall du inte har gjort det. Jag väljer att spara den. Jag klickar på den lilla bocken där. Och då har den då laddat upp den här filen till OneDrive så att jag kan komma åt den enkelt i datorn. En sista grej. Hur ska du vara säker på, eller hyfsat säker på, att din inspelning kommer att bli bra? Jo, då har jag bara en sak att säga. Testa hela förloppet själv först. Koppla in, spela in hemma vid köksbordet och se till så att du kan nå den filen på det sätt som du behöver. Då kommer du lyckas.